Hej och välkomna tillbaka! Hej hej! Nu är det ett tag sedan vi spelade faktiskt. Mm-hmm. Så vi får se här nu när vi är på dejten på pizzerian. Mm. En ändlös ström av flickor klädda i softballkläder hoppar ut i minibilen och in på den lokala pizzerian. Den är kallas faktiskt Thirsty's Pizza. Amanda och jag kommer efter dem med krig. Alltså, det påminner mig om all hemsk pizza som vi har tryckt i våra kroppar back in the days. Kommer du ihåg hur vi brukar vika hela pajer mitt i hälften och tryckte i taco-filling inuti? Ja, pizzacos. Jag kommer aldrig glömma det. Mm. Hur överlevde vi college egentligen? Och våra kroppar var ju yngre än då. Mer elastiska liksom. Ja, de kunde väl hantera den här giftiga avfallet som vi tryckte i oss. Det var den gamla goa tiden. Barnen springer runt, spelar kortspel och äter massa flötig mat. Amanda och jag hoppar upp på... Amanda, jag tar några slices av mediocre pizza. Ge mig en pizza bit. Nej, absolut inte. Ja, jag skojar bara. Jag äter bara sallad. Tack för att du tog upp frågan, Amanda. Har jag nog missat något här? Pappa. Eller var det skämt? Ja, det var en dressing-skämt. Sorry. En annan mamma kom upp och pratade med Craig som om vi inte var där. Craig, tack så jättemycket för att du tittar efter våra barn. Min dotter säger till mig varenda dag hur bra du är. Mm. Ja, jag är glad att jag får ta hand om dem. Det hjälper ju att jag har barn själv också. Ja, det har varit så svårt sedan Daniel lämnade mig. Jag är glad att mina barn har en väldigt stark förebild i deras liv. Amanda och jag tittar på varandra igen. Craig får det från alla håll. Mm. Han ler fåraktigt. Ja, tack, dude. Craig håller upp sin hand för att fistbumpa mamman. Och jag tror att det är ett sätt för honom att försöka göra samtalet lite lättare. Han ser väldigt obekväm ut. Jag kanske ska hjälpa honom lite. Created version. Tag team med Amanda eller smokescreen med Marta. De två nedersta har ingen aning om vad det betyder. Faktiskt. Ingen aning. Nej. Alltså typ hjälps åt med Amanda och typ bara försvinn från henne kanske. Ja, typ göra... Ja. Diversion kanske låter då. Eller? Jag är lite nyfiken på den men jag tror inte att det är så bra. Vi tar diversion, det blir bra. Mm. Jag tar fram det första som jag kommer att tänka på. Var det någon som tittade på långåkande paranormala isgats spök lastbilsförarna förra natten? Va? Callum och Flitt Dogbone, de besökte en lastbilstopp. Och så var det också en begravningsplats där. Och de var tvungna att exorcisma ett spöke som hade spökat på den här korvgrillen. Jag kunde få till Amanda lite för support. Ja, det var ju också demonjägande. Va? Ja, i en av badrumshålen. Ja, den höll på att kasta bajs på väggen. Då. Det var väldigt läskigt kan man tycka. Ja, fast nu när jag tänker på det så finns det ju en väldigt stor chans att det var en ganska naturlig förklaring till det där. Men ändå, ja, det är kvalitets-tv. Mm-hmm.
Jag har inte sett det där. Jag har inte sett det heller. Wow, vi har så mycket gemensamt. Åh, Marta alltså. First to watch. Fasigen! Nej, hon vände sin rygg mot mig och började prata med Craig. Ja, så jag tänker att jag ska ta med Hazel och Briar ikväll för en övernattning. Japp. De är ganska exalterade för det, men du håller dem utanför trubbel, va? Ja, självklart. Men jag skulle ju kunna behöva lite hjälp med att kolla efter allihopa ikväll. Om du inte har någonting för dig. Slug. Oj, oj, oj. Den här kvinnan, hon vill ha guld. Ja, det skulle faktiskt vara ganska skönt att ha en kväll bara jag och River. Men tack för inbjudan. Marta, du kanske vill gå och ta hand om ditt barn. Hon håller på att trycka in pizza i en av maskinerna där borta. Marta går ärt därifrån och vänder sin uppmärksamhet mot sin dotter. Tiffany, inte ett enda till arkadspel som... Om jag måste köpa den här nu. Så... Marta springer iväg mot sitt barn. Ja, hon verkar ju trevlig. Ja, hela laget kan man säga är som en stor konstig familj. Det finns alla sorter, eller hur? Tiffany, ät inte de där mynten nu. Ja, Tiffany är en... Ja, någonting som slår bra, tror jag. Jag tror det. Jag tror att jag äntligen har tid att prata med Craig nu. Alltså mannen, du är en upptagen man, eller hur? Ja, bara på dagar som din här, jag hoppas jag. Pappa! Tjena tjejer! Pappa, kan du hjälpa oss att slå vårt rekord på DDR? Dance Dance Revolution. Vi har sagt till Arianas pappa att du skulle kunna förstöra honom på dansmattan. Kan du snälla hjälpa oss med det? Ja, tjejer, ni vet att jag inte kan. Jag har inte mina moves längre. Men pappa... Craig tittar på mig som en ledsen hundvalp. Sorry, dudes... Ja, jag måste ta det här nu. Jag lovar att vi kan catcha upp lite senare. Ja, det är lugnt, grabben. Oh, Craig går iväg med sina döttrar och jag är ensam med min. Oh, alltså jag hoppas att jag skulle få hänga ut med Craig lite mer idag. Men det verkar som att han... Gång Craig. Men det verkar som att han blir dragen i alla olika möjliga håll. Alltså det var ju absolut inte så här i college. Alltså jag känner mig som tredje julet. Ja, men det finns ju värre ställen, arkadhallen, som man kan bli lämnad på, eller hur? Mm-hmm. Ja, du har rätt. Ska vi slänga i lite pengar i en pinballmaskin? Det vet du. Amanda och jag går upp mot en maskin som känns ganska cool och vill vara med och arbeta. Jag är lite ringrostig, men the pinball trollkaren i mig, den kommer aldrig att dö. Jag ligger i en, jag har haft ett ganska högt score, ska du veta. Jag får ett högt score, och så utmanar jag Amanda att toppa det. Åh gud, vilken mening. Oj, oj, oj. Och hon får omedelbart multibollar. Det ser ut som att hon tar efter sin pappa. Ja, du är ju helt okej. Se inte ner på mig. Alltså, jag tycker bara ge dig en liten komplimang. Shh. Hon kysser mig framme. Hon är sin sensor. hon fightas mycket. Hon får jättemycket points. Oh, millions of points. Hon är så nära att klara mitt score. Och jag känner mig hedrad bara av att få titta. Du är kompis med Craig, eller hur?
Hjärnet från tidigare kommer upp och lutar sig mot maskinen. Ja, vi var på college ihop. Snälla, luta dig inte mot min grej. Ja, det är så intressant. Så vet du om han kanske är tillgänglig? Alltså jag har ingen aning om vad jag skulle kunna säga. Alltså seriöst, du kommer få den här att välta eller luta eller någonting här nu. Mm-hmm. Ja, det är bara det att det verkar vara så mycket jobb med att se efter hans barn. Skulle inte du tycka att det var jättebra om han, damen? Jag lovar och svär. Helt plötsligt ett ljud och spelet är över. Åh nej, hjärnet gjorde så att pinballmaskinen lutade. Oj, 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 oj. Oj då. Din steniga nöske. För nöske. Va? Jag sa. Ja, jag sa det. Och nu ska jag gå bort dit och ta lite pizza i munnen så att jag inte säger någonting som kommer att såra dina stackars känslor. Mm-hmm. Amanda! Brorsan! Ja, vad händer Amanda? Nu är det våran chans. Om vi inte kommer ut från härifrån nu så kommer vi vara kvar här resten av kvällen. Jag wranglar Amanda och säger några snabba goodbye med Craig. Och sen springer vi ut ur pizzaplatset. Äntligen! Amanda lovar att hon ska hålla soffan varm för mig och gå hemåt. Oj då. Jag hoppas att du inte bryr dig om att jag har tagit tillbaka dig hit. Klart du gick hit. Nej då, det är helt okej. Åh, vad härligt att äntligen få... Ja, det tycker jag är fint. Åh, vad kul att äntligen få vara med dig själv en stund. Och River rapar. Alltså, eller ja, nästan helt för dig själv. Vänta lite. Craig går över till en... till bak... bak... vad fan heter det? Bakgrejen på bilen. Bagaget på bilen. Och tar ut två handskar åt softball. Vill du kasta lite? Ja, men det kanske är mer... Det kan ju bli mer, mindre cash. Och mer... Cash. Du kastar bollen och jag springer efter den. Men absolut... Vi står i mitten av den tomma baseball-diamanten och startar slängande bollen fram och tillbaka. Jag har en kylväska i min bil som vi skulle kunna hämta. Men det finns bara juice i den tyvärr. Ja, det är ju helt okej. Alltså mannen, det är konstigt att vara pappi. Säger du det till mig? Ja, jag kan inte ens tro på att när jag tittar tillbaka på Craig Stan Craig dagarna. Mm-hmm. Jag fattar ingenting när jag kommer och tänker på det. Nej, alltså det var ju goda tider. Jag vet inte någon annan som skulle kunna göra en horisontellt, helt horisontellt Craig Stan. Ja. Det var disciplin jag hade, va? Tro mig. Jag har inte hängt med Craig på så länge. Jag vet inte hur jag ska börja. Oj, coaching softball. Oh, that's enough for now. Jag orkar inte prata med den här mannen om mer. Han är så ointressant. Ja, faktiskt. Men gud, ja. Vi kommer få så dåligt betyg. Ja, men det skiter jag i. Han kan få vara en jobbiga kompis bara. Ja, men faktiskt. Vi behöver polare med. Vi behöver inte ligga med alla. Nej. Fast typ säger om vi får polare med honom så hade vi faktiskt britt oss. Gud, vad skitigt dåliga polare med. Ja, men det är saksamma. Ja. Det är väldigt trevligt här ute och tyst. Nej, alltså det måste vara ganska skönt att komma bort ifrån de här softballmammorna för en stund. Ja. Jösses hjärnet. Eller vad säger han? Jag vet inte. Christ. Ja, alltså det är ju ganska mycket. Är de alltid sådana där? Ja, faktiskt. Det här var inte ens hälften så illa som det brukar vara. Du är sexuellt trakasserad, mannen. Det är inte okej. Nej. Ring bängen. Yikes. Jag är bara inte så intresserad. Ja, nej, men det
Vad är du intresserad av? Oj, gud. Smooth. Ja, ja. Aubergine kanske? Ja, kanske. Jag vill ha det lugnt och tyst bara. Den heta, heta tystnaden. Vad säger han? Nej. Ja. Min ultimata sexfantasi är att få sova länge på en lördag. Ja, men det är skönt att höra. Men mer seriöst. Jag kan bara inte börja dejta just nu. Ja, jag skulle inte ens kunna om jag ville. Det finns ingen tid. Och jag känner mig så obekväm när jag försöker introducera en främling till mina döttrars liv. De har redan varit med om så mycket. Jag kan inte göra det mot dem. Nej, alltså jag hör dig, grabben. Så, ja, mammorna kan få stöta på mig hur mycket de vill. Men tjejerna, det är ändå min första prioritet. Ja, ska vi ta en liten paus här innan vi fortsätter? Ja. Det låter väl bra. Se om det händer någonting på den här dejten eller om det bara är att fold it in. Det verkar vi. Ses i nästa avsnitt. Ja, hej då!